Det hade varit väldigt roligt att ha en julgran mitt i stan liksom. Men undrar om vi då ska göra den av något annat än löv. Jag har en idé! Jag är så jävla smart! Jag är så jävla smart! Vad kan jag få? Hallå, hallå! Det kan ju så här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Vi är tillbaka på samma jävla ställe igen, men nog fan ser det lite annorlunda ut. Vad har ändrats här? Jo, men visst, allting är vitt som fan. Vi är ett jävla Winter Wonderland nu. För det är december och det är så jävla mysigt. Så vi behöver ju ha lite jul på Lekani också liksom. Så jag har fixat ett jultexture pack som är som Lekani texture pack fast med lite mera, ja men du ser kistorna här till exempel är ju väldigt gulliga nu. Det är julkistorna. Och jag tror också, eller jag vet ju att trap chests är annorlunda än vanliga chests. Hur fan gör man en trap chest? Är det en vanlig kista fast med en redstone i mitten? Nej. Det är inte... Det där är en noteblock, just det. Är det redstone runt en kista liksom? Det är det inte heller. Så här tänker jag. Är det typ tripwire hook eller något? Jag får fan kolla upp detta genom att göra så här. Ja, yeah, tripwire hook var det. Det tror jag att vi ska ha. Jajamän. Nej, den. Så nu kan vi göra 10 stycken sådana kistor som är en annan färg. Eller hur? Så vi kan ha massa olika färgade paket. Suveränt, suveränt. Och inspirerat av 90GQ så har jag också Cobweb är julgranskulor nu. Kolla, om vi hänger den där så ser det jättesött ut. Jag vet att 90GQ hade det för... Just det, man behöver sax för dem. Ja. Jag vet att 90GQ hade ett jultexture pack för väldigt länge sedan och då var Cobweb julgranskulor. Så det är smart sätt att göra julgranskulor på. Och jag tänkte att vi får julpynta lite nu då. Så vi kan ju börja här kanske med mitt hus. Och bara sätta dit lite julgranskulor här och var. Kan vi ha lite här på framsidan också så man ser från nere i stan. Den har ju varit här ett tag, så nu har ju den här bron börjat rosta. Eller oxidera. Kallar man det rost även för koppar? Det är ju rost, liksom. Men det är ju inte brunt på det sättet som rost på järn blir. Nu har det kommit fram 2 stycken i det tredje stegets koppar. Herregud. Så ja, den håller på att vittra bort. Här har vi perfekt för julgranskulor. Så någonting. Kanske pynta den här också. Gör fint. Ska vi pynta späxhus också. För fan. Han ska inte tro att han kommer undan. Jag tror... Han har nog av misstag råkat pynta sin vind. För han vill ha, ja,
Kolla vad mysigt, det är julklappar och julgranskulor och det. Ser jättemysigt ut, men i vanliga texturpacket så är ju detta mer än att se ut som en gammal vind. Med saker som ligger lite hejvilt och spindelnät överallt. Vad lustigt att det har blivit så perfekt julpyntat av det. Men här till exempel kan vi ju ha julgranskulor. Och om vi går ner så kanske vi kan komma åt lite mer. Ser detta helt galet ut? Det ser ganska fult ut. Men och där är det en sån så den kan inte sitta där. Men här kan den sitta. Och där. Ja, sorry specs. Men det är mysigt nu. Tror inte att jag kommer komma och ta bort det här sen. Bara. Ser ju jättemysigt ut. Sen undrar jag. Var jag så smart att jag lät granar vara vita när jag gjorde detta texturpacket? Det var ett tag sedan jag gjorde texturpacket. Nej. Eller jag menar jag lät granar vara gröna. Och det var jag inte. Det hade varit väldigt roligt att ha en julgran mitt i stan liksom. Men undrar om vi då ska göra den av något annat än löv. Jag har en idé! Jag är så jävla smart! Jag är så jävla smart, vart kan jag sova? Åh, big brain leck, motherfucker. Först ska vi åka och hämta fler. Och ni kommer älska, jag är så jävla smart. Först ska vi åka och hämta lite fler fyrverkerier. Så att vi kan åka iväg till öknen. Kom igen, här har vi den där öknen, ser det ut som. Och den ja. Ha! Kolla! You see what I mean? Om vi samlar massa sådana här så kan vi bygga en julgrad med sådana. Frågan är hur jobbigt det kommer vara att plocka massa sådana här trä. Och vad händer med de som har frön på sig? Kan man ta bort frön på dem på något sätt? För de ser ju... Eller det kanske är mysigt på jul. Det är som små julgranskulor typ. Vänta. Den här är inte flower. Det där är en flower. Det där är en inte flower. Betyder det att om den här växer upp så kommer det inte vara några blommor på den? För i så fall kan vi bara ta de här saplingarna tillbaka till där vi kommer ifrån och bone meala dem typ. Jag är på väg åt rätt håll nu. Nej, inte alls. Vart fan är jag? Jag har inte kollat på mina koordinater på ett tag. Jag ska hitåt typ. What the fuck? Det här är bara en helt ny... Oh my god. En helt ny mesabiom. De är rare. Eller? Jag tror att det är en som inte har upptäckt tidigare. Nu jävlar. Åh, ni har sett den här. Den är jättelustig. Oh my god. Spex byggde... Det här är fina grejer. Spex byggde en frihetsgrida.
som är en villager. Det är ett riktigt obehagligt smile. Det är så jävla bra. All right, så om vi gör de här till benmjöl. Det blir fortfarande blommiga. Jag tror inte riktigt vad skillnaden på de blommiga och inte blommiga säplingarna är. Jag tror att jag bara vill köra med vanliga löv i slutändan. Nu ska vi se. Ja, men vi har ju 10,5 stack ungefär. Det kommer man ju en bra bit på, eller hur? Så om vi nu gör så här att vi lämnar av lite bös i den här. Och så tar vi fram den här. Vart vill vi ha en julgran? Här kanske? Ser väl mysigt ut. Så bygger vi bara upp en bit. Kommer nog få vara lite högre, men det är en bra början. Hur bred vill vi ha den? Om vi bygger 4 på varje sida och kollar. Tror nästan att vi kan köra en till, va? På varje sida. Hur ser det ut? Jo, men det blir nog bra. Det blir nog bra. Kör vi 5 hitåt också. Och 5 hitåt. Och sen klarar vi ut hur vi gör detta runt. Och då är frågan, ska vi göra den helt symmetrisk eller bara nästan symmetrisk? En julgran om något träd känns som att man vill ha symmetriskt. Right? Det är inte många träd som man vill ska vara symmetriska, men alltså, i verkligheten så är ju den finaste julgranen den som är liksom ganska fin, om man säger så. Då kör vi väl 4 den här gången. Antar jag blir rimligast. Kanske så här. Då kan vi använda dem för att ta oss upp också. Suveränt. Så kanske. Hur ser detta ut? Kanske. Det ser lite wack ut. Vi kanske ska göra den här. Så här istället. Finns ju risken att jag gör om exakt samma misstag från förut nu när jag bygger ut en 3. Men jag litar mer på att vi ska ha 2 treor än 2 fyror.
Nope. Jag ångrar mig. Den här ska jag börja redan här. Så kanske. Ja, men det är väl en fin gran, eller? Jag gillar den. Då vill vi ha... Jag tänker vi vill ha julgranskulor som vi har på oss. Men också lanternor. Eller lyktor. Som julgranslampor, liksom. Det har vi inte här. Vi har förvisso facklor och järn. Så det är nog lugnt ändå. Här förstås. Nej, kan man inte sätta dem på en... kuken i duken. Undrar om vi kan använda mossa för att... Vi har 7 mossblock. Det var ju riktigt snopigt om man inte kan sätta dem på löv. Vad vi skulle kunna göra är att göra såna här. Och typ hänga dem så. Det kommer bli så jävla whack. Men ja, vi vill ha lampor i julgranen. Den saken är säker. Det får bli så jävla whack helt enkelt. Ska ju förstås passa på när jag är här att sätta julgranskulor också. Här kommer inte förbi. Här kommer inte. Ja, man får ta elet. Och gå genom spindelnätet. Jag kanske kan göra så här. Ja, fusk. Så kan man göra. Fackla där. Och en där. Och sen hoppar vi ner. Och så försöker vi sätta. Kanske så. Ja, här blir det ju lite. Lite kanske problematiskt. Om vi gör så och så. Och så sätter vi en sån. Och så sätter vi en sån. Och sen vill vi ha typ glowstone eller något i taket, right? Som en krona. Vad heter det? Stjärna. Tror jag har lite glowstone här. Eller lampinjonger. Shroomlights. På norska heter lampinjonger. Jag tycker det är... Fan, ett jävla bra namn på dem. Kolla, där har vi shroomlights. Vi har en glowstone. Glowstone är egentligen finare. Men jag pallar verkligen inte att åka och hämta glowstone. Det får bli lampinjonger i stjärnan. Får se om vi kan ta oss hela vägen upp till toppen av julgranen. Det ser ut så. Vi har perfekt linje. Marginal. Kolla, vi hoppade bara därifrån. Och så gled vi hela vägen hit. Det är fan. Inte dåligt. Hur gör vi detta på bästa sätt då? Typ så här. Ja, just det. De tar ju slut också. När man bara har 12.
Kanske bara en fyrkant helt enkelt. Ja, det duger. Ser ju jättemysigt ut, va? Nu lägger vi lite paket under granen. Oj. En buse. Mysigt, mysigt. Kanske en till sån och en till... sån. Men då gör vi den här till en sån. Det är där. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Oh, en buse till. Kan jag den här få lite krimskrams också? Kolla vad fint. Underbart. Men jag tror väl att det är en ganska lagom avsnitt. Vi har byggt en gran, vi har pyntat lite. Så jag säger helt enkelt, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Och god jul. Nej, inte än. Men ni fattar grejen. Hej då.